Välkommen till Svenska kyrkans monter och se människan scen. En stor del av svenska folket har kanske större eller mindre belopp placerade i fonder. Men jag tror inte lika många har kännedom om hur den här fondmarknaden kanske fungerar. Och om detta ska nu ekonomijournalisten Joel Dahlgren samtala med Mikael Regrander, före detta pressfotograf och initiativtagare till Se människan. Tack. Välkomna. Tack. Ja, Joel. Att läsa din bok, det är lite grann som att läsa profeten Amos i Gamla testamentet. Ja, spännande. Ja. Ni påtalar bägge med stort engagemang orättvisor. Ja. Och med stor energi. Nu har det ju gått några år mellan dig och profeten Amos, kan man ju säga. Men girigheten verkar bestå, tyvärr. Först, rent grundläggande, så här, hur fungerar en fond? Vi måste ju spara till vår pension. Det är grunden, så att säga. Varför finns det ett behov av en sån sparprodukt som en fond? Jo, men vi måste spara till vår pension. Den allmänna pensionen kommer inte ge oss en speciellt bra levnadsstandard, helt enkelt. Så vi måste spara. Och det gör man då ofta via tjänstepension, men också via privatsparande. Och aktiesparande var ju fram till för ungefär 30 år sedan någonting som var förbehållet de förmögna. Det var ganska dyrt att spara i aktier. Det gick inte att månadsspara. För att banken tog då ut en avgift när man köpte aktier. Och det var på flera hundra kronor, så att om du skulle månadsspara 500 kronor så försvann det mesta i avgifter. Så det gick inte. Utan det som krävdes då var att du hade en förmögenhet som du kunde placera på börsen. Kanske 100 000 kronor. Men månadsspara gick inte, det var för dyrt. Så då tog man fram den här sparprodukten som är en fond. Och då plötsligt var det möjligt att månadsspara. Vilket innebar att vanliga människor kunde spara 500 kronor i månaden och kunna placera på börsen. Så det är grundläggande någonting demokratiskt och bra. Man har öppnat en marknad för fler än bara bankerna att agera. Ja. Det du var inne på, du sa att man sparar till sin pension. Till exempel. Det är det som fonderna i första hand är till för, eller ett långsiktigt sparande? Eller vad? Ja, men det är olika. Alltså, många sparar kanske till en resa. Om du är, så att du är ung och du har fått ditt första jobb och du vill ut och resa, så kanske du sparar till en resa. Och det kan då vara på 3-4 års sikt. Om du är 35 och är orolig för din pension, så kanske du pensionssparar. Mor och farföräldrar kanske sparar till sina barnbarn. Det är väldigt olika vilket motiv du har. Men att det är väldigt många. Jag tror att siffror visar att alltså närmare 6 miljoner människor sparar i fonder privat i Sverige. Så att det är liksom 6 miljoner människor? Ja, människor. Det är ingen liten företeelse vi talar om. Det är en mycket, mycket bred företeelse. En annan stor fördel med fond är ju att om du ska gå köpa aktier på börsen, så måste du bestämma dig för, men vad ska jag köpa? Jag vet inte vilken aktie som är trygg och som inte faller. Och fördelen med en fond är att du får väldigt brett sparande. Så att du sänker risken. Alltså risken för att du får en aktie som faller till noll är ju väldigt liten, eftersom du sparar i många aktier samtidigt. Så det är en annan fördel, att den så kallade riskspridningen. Det är också en stor fördel med just fonden som sparprodukt. Det finns två olika sorters fonder uppbyggt, vad jag förstår. Att det finns något som kallas aktiv förvaltning av en fond. Ja. Hur fungerar det? Ja, det är då när det gäller aktier, om du vill spara en aktiefond. Alltså, historiken har ju visat att aktiesparande är mer lönsamt än till exempel räntesparande, ett räntekonto. Det har liksom utvecklats bättre, helt enkelt. Och då finns det två olika urtyper av en aktiefond, kan man säga. Det ena är där banken har anställt ett antal förvaltare som ska försöka hitta rätt aktier, så att man slår ett snitt av börsen. Det finns ju någonting som heter Stockholmsbörsens index. Det är ett snitt av alla aktier, alla bolag på börsen. Och det mäter man då, hur de utvecklas. Och då är tanken då att de här förvaltarna som har ganska bra löner ska lyckas slå snittet för börsen. Men så finns det då andra mycket, mycket billigare produkter, eller fonder. Och de säger, vi går som snittet. Och då kan man sköta den fonden utan förvaltare. Och då kostar den alltså väldigt, kanske en sjättedel, en sjundedel av priset för den dyrare fonden där det finns förvaltare som förvaltar pengarna. Det där skulle jag vilja gå in lite mer på. Vad är det exakt det kostar då? Ja. Den ena och den andra. Ja.
aktiv förvaltning kontra indexfond, så vi vet vad det rör sig om. En aktiv förvaltad fond, det är de här väldigt kända, liksom Swedbanks allemansfonder, SCB har någonting som heter Aktiesparfonden. Det finns miljoner sparare i de här fonderna, jättekända fonder. Och så har du, alla de fyra storbankerna har ju Sverigefonder, Handelsbanken Sverigefond, SCB Sverigefond och så vidare. Och det, där finns fantastiskt mycket pengar. Jag tror bara i Swedbanks allemansfond finns det 70 miljarder tror jag, i en enda fond. De är gigantiska. De här. Och avgiften ligger då runt 1,4% av kapitalet. Så har du 100 000 kronor i en fond så betalar du då 1 400 kronor i avgift per år för den fonden. Och då är det en aktiv förvaltning? Ja, aktiv förvaltning. Om du har en indexfond, ja, vad betalar du då? Det varierar, men det finns ju gratisfonder. Så då betalar du noll. Ingenting. Gratis. Och det här är ett sätt för vissa företag att marknadsföra sig. Ungefär som att du kan, när du kommer ut ur Ikea så kan du köpa korv för 5 kronor och du tänker, vad fantastiskt, vad Ikea är billigt. Det är ju just för att liksom visa att vi månar om kundnytta och vi säljer korv för 5 kronor. Och det stärker ju hela intrycket av att Ikea är prisvärt. Och därför finns det också fonder som är gratis, därför att man vill stärka intrycket av att vi är en prisvärd leverantör av sparfonder. Så att därför finns det gratisfonder. Men de brukar kosta mellan 0,2 och 0,3% kanske. Så att det är alltså en femtedel av avgiften. En femtedel, men det är ändå liksom, ja, det kan vara 1% i skillnad vi talar om här. Ja, drygt 1 procentenhet i skillnad, ja. Men 1%, det låter inte så mycket. Så skulle man kunna tro. Jag kan ju dra ett exempel om du vill. Ja. Ja. Nej, men jag satt faktiskt nu och räknade här bara för en timme sedan, lite snabbt. Och då räknade jag på ett sparande som en mor eller farförälder kanske, eller föräldrar till sitt barn eller barnbarn. Och då räknade jag på 1 000 kronor i månaden fram till 20-årsdagen för det här barnet. Man börjar när barnet föds och sen så får barnet pengarna när det fyller 20. Och då räknade jag 1 000 kronor i månaden. Och så räknade jag på 2 olika avgifter då. Den ena är 1,5% för den fond då som är aktiv förvaltare, den är dyrare. Och sen den andra 0,2%. Och då visar det sig att, och samma avkastning då, så att den här fonden utvecklas, har jag räknat på ett snitt 6% per år. Och då efter då, på 20-årsdagen, i det billigare alternativet, eller det dyrare alternativet, så får barnbarnet 360 000 kronor. I det billigare alternativet så får barnbarnet 420 000. Så att det är 60 000 kronor skillnad. Och de pengarna går alltså då istället till banken, istället för till barnbarnet. Och då frågar jag mig, vem vill det? Varför ska man? Banken vill ju det. Men det är ju inte i spararens intresse att betala för en sån fond. Men låt oss säga att det måste ju finnas rasande skickliga män och kvinnor på banken som kan förvalta det här på ett klokt och bra sätt och kunna slå index år efter år. Eller? Ja, det enkla svaret på den frågan är faktiskt nej. Vadå? Är de inkompetenta? Eller? Det är svårt. Det är svårt. Det är svårt. Otroligt svårt. Ja, men, så här, tänk så här. Om du räknar med en avkastning att börsen i snitt stiger, aktiemarknaden då, med 6% per år. Och så har du en avgift på 1,5%. Det är 25%. En fjärdedel av avkastningen som banken tar i avgift. Att ta igen det år efter år med en duktig förvaltare, det sker nästan inte. Jag räknade till exempel på de fyra storbankerna har 14 aktivt förvaltade Sverigefonder. Jag tittade på det här förra månaden. Och så undrade jag hur många av de 14 slår den bästa indexfonden. Den lågprisfonden som har gått bäst. Av de 14 var det ingen. Ingen hade slagit den bästa lågprisfonden. Så att då måste man dra slutsatsen att varför ska man välja någon av de 14? Nej, det ska man inte. Det finns inga skäl. Men varför gör vi det då? För att banken säger att vi ska göra det. Det är det. Är det, det men som folk kallas finansiell rådgivning från banken? Ja, men du kommer till banken och du vet inte vad du ska göra. Och då klart, det är jätteskönt att ha någon som säger till en okej, så här tycker vi du ska göra. För man vet inte själv. Och om jag då väljer att inte lyssna på bankens råd, då måste jag bestämma själv och det kan jag inte. Så därför väljer nästan alla att faktiskt lyssna på bankens råd. Och då har du, i det här fallet som jag beskrev, 60 000 kronor mindre efter när du har sparat till ett barnbarn. Och det tycker jag, varför då? Det finns exempel på förvaltare som lyckas
ge ett värde. Men problemet är att man vet ju inte på förhand vilka de är. Och då menar jag, varför ska du köpa en lott och betala väldigt dyrt för den lotten? När du kan veta att ja, men om jag väljer en billigare fond så 9 fall av 10 så får jag ett bättre sparande. Varför ska jag chansa att betala jättedyrt för en chans som är 1 på 10 kanske att få någonting bättre? Nej, då säger jag. Men det här jag sa alldeles nyss om de 1%, det ska man se i relation till vad fonden kan stiga. Att den kan gå upp 6%, att det är så man ska se det. Att för att nå upp till den här 6% så når man inte upp till 6% självklart, utan 1,5% tas från början. Banken börjar ju med ett minus, så att säga. Man startar hämta igen bakom startblocken helt enkelt. Och de nästan alla misslyckas. Och det här är inte jag som säger det, utan det är forskning som visar det. Jag intervjuade till exempel den Nobelpristagaren, en kille som heter William Sharp. Är väldigt, väldigt välkänd i de här kretsarna. En jättestor auktoritet på området. Och jag frågade honom, liksom, vad tycker du? Hur ska man bete sig? Och han säger att för en vanlig sparare är det självklart att du ska välja en billigare indexfond. För att det är väldigt svårt att hitta rätt. Du måste sätta dig in i frågorna. Du måste veta vem förvaltaren är och historiken. Och så. Och han säger att det är ingen idé. Om du inte är beredd att lägga ner mycket tid och du inte är specialintresserad så ska du inte ens bry dig. Utan då ska du placera dina pengar i en billig indexfond. Jag frågade, men hur gör du själv? Jag lever som jag är där. Jag har mina pengar i indexfonder. Och då frågade jag mig om en av världens största auktoriteter på detta område säger att man ska göra så här. Varför ska man då göra som banken säger? Det verkar ju konstigt. Men då måste man ju fråga sig då, och med tanke på Amos som går till storms mot dem som fifflar med vikter på vågar bland annat och så. Det är väl det närmaste man kan komma en jämförelse. Varför gör fondbolagen och bankerna då detta? Varför säljer de in aktiv förvaltning så hårt när de vet? Är det inte kundens bästa som... Jag använder ett ord som du använder alldeles nyss. Girighet. Det är det enda svaret. Nej, men den här kunskapen om att de här sparprodukterna är sämre finns ju på banken. Det är inte så att man inte känner till det. Jag var på ett seminarium igår och så frågade jag, det var fullt av finansfolk, och så frågade jag kanske 150 personer, så frågade jag vilka här i publiken tror att en genomsnittligt aktivt förvaltad dyrare fond slår en likvärdig indexfond. Jag tror 4 räckte upp handen. Så de vet ju att det är så här. Grejen är att hela affärsmodellen bygger på att man säljer dyra fonder. Det är så banker tjänar pengar. Så att det är inympat i hela organisationen att vi ska sälja dyra fonder därför att då tjänar vi mera pengar. Och får vi frågor från kunderna så försöker vi säga att nej, men det här med indexförvaltning ska du inte bry dig om. Eller man försöker liksom styra bort spararna ifrån de alternativen för att då tjänar banken inga pengar. Då måste de lägga ner kontor. Men kan det inte vara så att man säljer förhoppningar? Man tror på sin produkt? De säger det. Jag har frågat, men varför fokuserar ni på de här dyra fonderna? Men vi tror på vår aktiva förvaltning, säger de. Och så frågar jag, varför då? Men vi har duktig personal och sånt. Så. Men hur har ni lyckats i historiskt då? För det är ändå ett tecken på om man har duktiga förvaltare eller inte. Och antingen så svarar de inte, eller så medger de motvilligt då att en av 10 fonder kanske har slagit index. Och då frågar jag mig, men om forskningen säger att det här är sämre, om er egen historik när det gäller hur ni har lyckats visar att det inte går, varför fortsätter ni? Och jag får svaret, vi tror att det blir bättre. Men skälet är ju att de tjänar pengar. Det är det som betalar bonusar, kan man säga. Men de här aktiva förvaltarna, är de aktiva fonderna i verkligheten? Hur är fonden uppbyggd? Hur mycket av kapitalet är aktiv förvaltning också? Ja, det där är ju liksom en superbluff. Det är inte så att alla fonder har ägnat sig åt detta, men det finns ju exempel på där man har förespeglat spararna att köper ni den här produkten, jag har ju fått brev ifrån barnfamiljer som är helt rosenrasande. Man har sålt en fond och sagt, köper ni den här produkten, den här fonden, så får ni chans till bättre än snittet då på börsen. Och så visar sig att de har inte ens försökt. När man ser på vilka placeringar de har gjort så är det, då speglar det liksom snittet på börsen. Så att det går inte. Hur kan man se det?
Ja, du kan ju säga, det finns såna här mått som visar. Det finns ett mått som heter, vi kan kanske inte gå in på, men som heter Active Share, som visar hur stor del av fonden som skiljer sig från börsens snitt, så att säga. Och då visar det sig att det är en så liten del så att det går inte. Det går inte att slå in. De kan inte ge något värde. Och det här, jag intervjuade en Swedbank-direktör om det här. Han erkände, han frågade under intervjun. Ja, man kan fråga sig, har vi gett oss själva chansen att ge ett bra värde till kunderna i de här fonderna? Nej, har vi inte. Svarar han själv då. Jag frågade förstås, men vad har era sparare betalat för i så fall? Och det kunde han inte svara på. Så att, nej, det är ju rent lurendrejeri. Det är inte klokt. Det här ledde ju sen till att aktiespararna startade en process mot Swedbank och sa att ni måste betala tillbaka pengar, för ni har lurat era sparare. Och vad hände? Ja, man hoppades ju då, aktiespararna hoppades kunna driva den här processen i allmänna reklamationsnämnden, men de sa nej. Lite fegt, tycker jag. Med hänvisning till att det är för komplicerat. Så att frågan är nu om det här hamnar i domstol. Får vi se. Om jag köper en charterresa med rum med havsutsikt. Ja. Och så kommer jag dit och sen så får jag en utsikt mot bakgård. Ja. Då har jag ju rätt att få pengarna tillbaka. Ja. De har ju utlovat någonting som jag inte har fått. Ja. Det låter på dig här som att bankerna har utlovat någonting och som man faktiskt inte har fått. Nej. Då vore det ganska givet, om jag inte har fått den produkten som jag har köpt, att jag skulle få pengarna tillbaka. Ja, men det är så komplicerat sammanhang. Och jag konfronterade då en bankdirektör som hade en sån här blufffond. Jag kunde visa, det här är en blufffond. Och hur vet du det? Ja, men då hade jag ju fått den här statistiken från banken som visar att det här är en blufffond. De har inte försökt. Och till slut så fick jag svaret, men vi tror inte på det där måttet. Liksom. Och det är ju ingenting som man kan välja att tro eller inte tro på. Det är matematik. En sån här liten del av er fond som är så här. Där har ni försökt. Där finns den aktiva förvaltningen. Resten är liksom en spegel av snittet på börsen. Och jag jämför det i boken med, det är som en hyresgäst som ringer till sin hyresvärd och säger, det är 12 grader i mitt sovrum. Ni får fixa det. Och hyresvärden säger, vi vet inte om vi tycker det här med Celsius temperaturskala är ett trovärdigt mått på hur varmt det är i rummet. Det är på den nivån alltså. Och det, hur ska man göra med en sån bank? Ja, men det kanske är precis så som Björn Wahlroos sa i tv för ett tag sedan, att de flesta är 80% är finansiella idioter. Jag är så dumt som man. Men då får man, deras uppgift är ju att utbilda sina kunder. Då har de misslyckats kapitalt uppenbarligen. Nej, men jag blir ju arg därför att bankens uppgift, och det säger de ju själva, är att rådge sina kunder på ett bra sätt. Och om jag då frågar efter den här intervjun med William Sharp där han säger en vanlig sparare ska ha en billig indexfond, och jag frågar banken, har han rätt? Och då säger banken, det kan inte vi kommentera. Det är hans syn. Då frågar jag, men ni ska ju rådge kunderna. Det är väl er sak att säga, har han rätt eller har han fel? Ni kan väl inte gömma er? Men då kan de inte. Det är ju en väldigt svår, besvärlig situation för en bank. Därför att de kan ju inte säga att han har fel. Eftersom han är en tung auktoritet och Nobelpristagare. Så de kan ju inte säga att han har fel. Men de kan inte säga att han har rätt. För då har ju hela deras affärsmodell har de ju underkänt. Då, för den bygger ju på att man säljer aktivt förvaltade fonder som är dyrare. Om det här nu är 6 miljoner kunder. Hur mycket pengar rör det sig här om totalt? Svenska folket betalar avgifter på mellan 20 och 30 miljarder per år ungefär i fonder. Så det är ju groteskt mycket pengar. Vad tar de pengarna? 20-30 miljarder? Vad tar de vägen då? Du läser inte vinstrapporterna från bankerna. Det är där de hamnar. Hos aktieägarna och hos... det är ju vinst till banken. Nu ska vi ta ett exempel. En ganska välkänd fond. Ja. Nordea Stratega 10. Ja. Och där kan jag se att mellan 2008 2008 så hade den ett kapital på 3,4 miljarder. Ja. Och 2010 då hade den 17 miljarder. Ja. Det måste ju vara en fantastisk värdeökning som den fonden har gjort. Det måste ju ha fel. Skulle man kunna tro. Nej, men det är ju att Nordea har ju sålt den här fonden till sina kunder. Så att de har ju stoppat in kundernas kapital här. Det är det handlar om. Stratega 10 det är ju som en räntefond. Fast lite dyrare. Det är därför de gärna slussar in kundernas pengar där. För att de tjänar lite mer pengar på den än på en vanlig räntefond.
Så att det är det som har hänt. Att de har stoppat in väldigt många kunders pengar. Det är inte värdeökning. Det är ingen värdeökning egentligen. Nej. Lite grann kanske. Nu ser jag att tiden är ut om en minut. Och då kommer ju naturligtvis den logiska frågan. Ja. Vad har du själv dragit för slutsatser? Hur sparar du dina pengar så vi vet hur vi ska göra? Jag går efter William Sharps devis. Billigt är bra när det gäller sparande. Det enda man vet när det gäller sparande är att billigt är bra, dyrt är dåligt. Så att det är det som ska vägleda en genom den här djungeln. Billigt är bra, dyrt är dåligt. Ja, men hur vet vi? Banken säger ju precis tvärtom. Alltså, din bankrådgivare kommer aldrig att berätta detta för dig. Billigt är bra, dyrt är dåligt. För att de tjänar ju pengar på det dyra. De tjänar inga pengar på bil. Så men det... hur vet jag då? Alltså, vad heter de? Hur ska jag bete mig för att se de här billigare fonderna? Ja, om man använder internet så kan man skriva Sverigefond, lågprisfond. Så får du en mängd förslag på Sverigefonder som har låga priser. Sen kan du välja. Så att det är så svårt det inte. Sen så får man får flytta sina pengar helt enkelt. Det gjorde jag för några år sedan. Ifrån dyra fonder till billiga fonder. Det här skulle vi kunna prata betydligt längre om och jag hade förberett en hel del saker. Jag inser att tiden är för vår del just för det här samtalet. Mm. Ja, spännande. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nu finns...